Här i Sverige har det skett en kraftig ökning av antalet flyktingar som tar tillbaka sina asylansökningar för att istället återvända hem. Anledningen är att regeringen sagt att man kommer att införa tillfälliga uppehållstillstånd och begränsa invandringen för anhöriga. Det här volontärdrivna transitboendet i södra Stockholm har allt mer blivit ett exitboende. Varje lördagsmorgon åker mellan 5 och 10 personer härifrån till Arlanda. Framförallt iraker. För lördagar går det ett direkt flyg till Bagdad 13.30. Biljetterna betalar de ur egen ficka eller med lånade pengar. Allah shahid alayhi yani ana tala'at bil mawt wal khatar yani fi sabil mustaqbal atfali tahammalt al khatar fi sabilhum mu ala mud nafsi ana yani ma andi shi bas ma aridhum yani yaishun nafs al hayat alli ashnaha yakbar ya harb wa qatl hukuma fashla. När romar från Irak skuldsatte sig och tog den farliga vägen över Medelhavet var det för att han hört att han skulle kunna ta hit sin familj på ett säkrare sätt. Men i Sverige möttes han av långa handläggningstider utan garanti att ens få asyl. Efter att regeringen sagt att de kommer införa tillfälliga uppehållstillstånd och begränsa anhöriginvandringen tar ännu fler tillbaka sina asylansökningar. Antalet avskrivna asylansökningar räknar också med dem som avviker och till exempel inte dyker upp till ett första möte med Migrationsverket. Många flyktingar är ensamkommande män och försörjer familjen. När fler inte kan få hit sina familjer, då återvänder fler eftersom de behövs hemma. Andra som SVT har pratat med återvänder efter att något hänt familjen. Och tar sig hit och det tar månader och de får stryk i ugnen av polisen och de drunknar nästan i Medelhavet. Och sen kommer de väl hit, då kan de flyga hem på 12 timmar och bara sätta sig på ett flygplan. Alltså, det tycker jag är sorgligt. Mörtinig, Och vill du se hela dokumentären om återvändarna så finns den att se på svt.se/stockholm.